Nu hänger jag med, för nu hinner jag där nere som inte blir två bara, tror jag. Nej, men fan. Det här var hydraulik. Nej, trots tre våningar så är det en traction. Onödigt att sätta på fläkten. Det hör man inte motorn. Varning 1. När stängs den av då? Ja, när vi har slutat använda hissen. Den där får du vara, för där står det hyvan 3. Jaha. Var den där isen bra eller?